there with my role. 18th of August, 99 souls. Jag vill ha en pergola. Min man byggde en scen. Men det kommer bli jättebra. Att få göra en sån här kväll i solens tecken, det säger egentligen allt om livet. Ja, jag har ju livet i Hongkong och New York och Tokyo och sådär, men äntligen så är det dags för drömmen. 18th of August, 29 souls. Soul ska väl ändå upplevas på landet, eller? Små konserter, liksom stora konserter. Shaka Khan, Earth, Wind & Fire, D'Angelo. Det här blir sjukt smooth. Oh, I got soul sting. Alltså det krävs alltså att det är förtydligande här. Jag menar alltså inte solen. Jag menar solen. I Rönne, 18 augusti. We'll be right back.